Här ser vi Kim Källström med sin extremt starka vänster som är en direkt följd av att hans högerben växte ut först i 10-årsåldern. Så nu är min gode vän här Robert som sitter med. Här har vi mängden med bevis. Det är från julen 1989 och Kim får sin sista benprotes av tomten. 5 och 8. Man kan ju blunda för fakta. Skoldiskot 91. Här ser vi att han vrider väldigt mycket åt höger. Det gör han än idag för att komma åt med sin starka vänster. Jag var i kontakt med Kims lekare. Han förnekar det. Jag kan inte nämna någonting om det här. Jag har varit i kontakt med Lagerbäck. Han förnekar det. Svar på frågan! Var har Kim Källströms högerben kort än det vänstra? Att det här mörkas ner över ett årtionde är en gåta för oss.